Hej hej och välkomna till Ranch Simulator. Jaha! Oh, jäklar, där blev vi helt urfattiga. Ja! Vi har köpt korvmaskin R. En malare och en stoppare. En stoppare. Så nu är vi helt punk i princip, va? Hur mycket har vi? Typ 250-200 spänn? 213. 213 spänn har vi. Men vi hade två rådjur som sprang förbi förut. Det hade vi ju visserligen. Men vi har pork sausage 1,7 idag. Så att vi tänkte väl försöka göra 14 korvar här lite snabbt och åka och sälja. Precis, men det blir på då måste vi ha ihjäl grisen ju. Oj då, nu har det hänt någonting här. Ja, vi har ju, vi har 14 pork på flaket. Kylväskan är full. Okej. Ja, men ja, just det, vi mördade ju i förra avsnittet eller det var. Gammalt avsnitt. Ja, precis. Så nu har vi ju faktiskt. Jävlar, ska vi sätta upp lite pork business. Där har vi staffern. Nej, det här måste vara den som maler. Ja, det är malen, ja. Ja. Där är staffern. Sen ska vi ha den här och den ska sitta där. Okej, det måste vara en sån på också. Ja, så ta en köttbit. Då gör jag det. Take. Och sen, här är pork då. Ja, och sen in i den där. Put in och så use. Okay. Ja, så får du veva. Ja, jag vevar med musen så jag. Så. Ja, nu har vi några ägg så då kan man faktiskt ta de äggen och lägga. Vänta. Nej, du tog. Oj. Nej, nu gjorde du köttbulle. Vad är det här? Vad är det här för någonting? Det där är köttbulle. Fast det ser ut som en anka, kolla, en köttanka. Eller köttbajs eller någonting. Ja, en sån där badanka. Men okej, jag kan inte. Du måste göra klart den här då. Ja, du kan inte göra någonting med den där nu. Okej. Så att man måste trycka på rätt knapp så att man pick up hela den här. Och sen duttar in det i den här. Och sen vevar man på den och så kommer ut en korv. Åh jävlar, vilken korv! Jajamän. Men är den här värd, måste jag släppa, ska vi bränna upp den här eller vadå? Nej, den där säljer vi också, men den är inte lika bra betalt för och det är inte det som det är just nej, nu. Nej, det där var ju. Okej, okay, så korven är klar. Aj! Rätt. Ja. Lägger vi en bajs. Det ägget jag tog var fertilized. Jag är med här då. Ja, vi ska göra allihopa här nu. Cancel och sen pick up och sen trycka in put in. Okej, och sen veva ut korv. Ja. Jävlar, fy fan bra med korv alltså. Så där. Och det här gör vi ju nu för att det var 1,7 på pork sausage just nu. Ja. Vi kan lägga det i kylväskan när vi är färdiga. Ja, precis, det är alltid klart, ja. Ja. Sen får man ju mer av korven ifall man hänger in den i skåp så det blir salami av den. Ja. Men det har vi ju inte råd med riktigt just nu. Så att det just skiter det. Vi. Här kommer en korv! Kolla, kolven! Nu kommer den! Och där är nästa. Ja, du kan ta den och klämma i korv då. Ja. Så ställa tillbaka den så kan jag veva den här skiten. Om man inte tar ur köttet ur den där innan man lägger in nästa, då blir den wasted. Ja. Fan bra. Vilken kurv. Alltså det här kommer vi bli asrika på, eller? Vad tror du? Det borde ge hyfsat faktiskt. Ja. Sen får man ju betydligt mer om man åldrar den. Nej, nu tog jag ut den igen. Gjorde du köttbulle igen? Ja, men jag trycker på E för att det är så jävla dumt det här. Ja, det tar en stund innan man kommer in i vilken knapp man ska trycka på. Ja, det är så jättedumt. Put in, use. Ibland är det E och ibland är det klick. Ja, det är jätteologiskt. Så. Smet. Oh, vilken jävla korvhög! Ja! Och så vevar smet, vi. Smet. Här blir ju bra som helst. Värsta den löpande bandtekniken här. Det här blir asbra. Så. Put in. Install. Och så kommer den till här, vet du. Ja. Där. Så där. Och så lägger vi in dem där också, ja. Då kan vi åka och sälja skiten då. Ja, vi åker och säljer det direkt.
Så säljer vi köttbullarna med. För de är bara jobbiga. Ja. Tänker att vi tar den här vägen, tänker jag. Det här är en bra väg. Det här vägen älskar jag. Den tänkte jag att vi skulle åka. Ja, så är jag. Vad sa vi? 600 spänn någonting skulle vi ha fått för allting som låg där. Mm. Med det vi har på flaket när det var bara köttbitar just nu idag. Ja, precis. Det var bara porkkött var det väl? Mm, ja, det var det. Precis. Men sälj bara korven nu då? Ja, precis. Eller, ja, du kan ju sälja köttbullarna med så slipper vi dem. Ja, det är ju kan bara man inte göra någonting med dem? Bara sälja? Ja, man kan ju hänga upp dem så att de blir gamla köttbullar. Och få mer betalt. Gamla men då måste vi ha ett sånt skåp. Aha. Och det har vi ju inte. Pork sausage. Egg raw. En har vi där då. Ja, det är en med ägg i. Vi ska få 748 för alla korvarna. Det är mer än allting tillsammans förut. Precis. Sälja allting nu så får vi 1058. Nej. Nej. Nej, det är det inte. Pork sausage och pork sausage. Så är jag. Och sen meatball också då. Ja. Så. Så där. Nice. Då har vi 1100 nu. Ja. Det var lite peningar. Det var du, vi måste köpa vatten du, till kossan. Den här lådan som står, är den tom eller? Nej, det är ost i den. Ja, det var ost i den så. Men vi ja. Kan göra så här. Lägger du på hög här. Ja, så tar vi med den där skiten. Ja. Vi kommer ju behöva den här om vi ska hålla på och lasta kött och skit. Jävlar vilken osthög. Det ser ut som däck. Ja, det gör det. Då kan vi köpa vatten till kossan så innan den törstar ihjäl. Ja. Woho! För den har ju ingen. Ska vi skjuta dem här? Ja, vi gör fan det. Oj. Jag måste ladda dem också. Ja, såklart. Vart är den? Där är den. Stanna! Va? Oj. Va? Men sikta då, gubbe. Alltså, någon som hade råkat skjuta sig själv och dog. Nej, jag sköt ju mig själv och dog förut. Ja, varandra på väggen. Ja, just det, för du studsade. Den här hade bara snurrat runt väldigt snabbt. Ja. Så här var sjukt. Jag har plockat båda här. Så han, då sköt han sig själv. 1, 2, 3. Ja, här är triggat igen. För att vi är inte jättelångt ifrån att kunna köpa en annan bil, tänker jag. Ja, så vi kan köpa kossan och så. Ja, ja det är ju faktiskt enbart för kossans skull. Som ja, jag vill ha en annan bil. Det går snabbare också kanske. Ja, det gör det ju. Men den bilen vi har råd med, är den så jäkla dålig? Ja. Den första bilen, den kostar 1600 tror jag. Ja, ja. Den är sjukt dålig, men det går att köra en ko på den. Men är det är inte värt att köpa en sån, för man kan inte sälja den va? Nej, det kan man inte. Så att det är, egentligen så är det inte värt det, nej. Nej. Helt rätt. Vad ska vi ha här då? En sån vatten, sån gul. Och en till pan va, eller hur? Om vi ska ge både korv och... Ja, för enkelhetens skull kan vi köpa en till. Ja, tar vi en pan och... Men hur många grisar har vi hemma? En. Vet du om det är male eller female? Vi sköt ju mansgrisen, så det måste ju vara female som är kvar då, eller? Nej. Nej, det var female vi döda. Jag vet ju inte. Det är kanske är dumt att köpa en nu när vi inte vet. Ja... men vad sa vi? Tools och sen en steel bucket. Ja, why not? Ja, så. Nu ska vi se. Check out. Där ja. Vattengrejen köpte du inte? Nej, just det. Är det water tank där? Ja, den gula. Boop. Låt mig placera så. Låt mig placera. Oh. Låt mig placera. Men då ska vi titta på vilken gris vi har. Om vi har en mansgris eller kvinnogris. Ja, ja precis. Wow! Yay! Det här går inte. Vill du flippa? Ja, men jag ska flippa. Så, svinbra. Nu tappar jag direction här. Koordinaterna. Tappar du oraden? Ja, det hade varit tråkigt. Ja. För jag... Det gör han i The Mask. Tappar han oralen. Gör han det? Nej, men han... Tappar han mun? Ja, men gör han inte det? När han ser någon snygg sångare eller vad det är?
Och så sitter han vid bordet där och blir varg och bara visslar. Ja, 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 ja. Just det. Nu, I'm all with you now. Ja, visst hör du. Så det går här. Vi har en till klar. Alltså det är en till färdig. Ja. Nej! Kom upp då! Man ska ha lite fart. Oj. Jag tror det är bäst att ha lite fart faktiskt. Ja, det är alltid bra att ha fart. Ja. Så nu tar jag fart. Ja. Paint. Och så missar jag ändå. Paint. Är det paint? Ju mer jag åker upp här, desto svårare blir det. Jag har för mig vi kom fram till att den där grisen var gravid. Var det inte så? Men vi... Jo, precis. Det var den. Vi svarade så. Ja. Då bör det vara en hona, kan jag tycka. Ja, men... Ja, så sköt vi mansgrisen. Så ja. Var det. Jo, men det här är en hona, minsann. Ja, du? Ser man det? Manage? Nej, ah, ser du, man. Du ser det på magen, om man säger. Ja, om man tittar på magen. Ja, ja precis. Fysiskt. Titta fysiskt. Ja, du ska titta här. Och det är bajs här också. Ja, det kan man plocka upp. Eller så låter man det vara så försvinner det sig självt. Det är vilket ja, som. Ja, men jag vi skulle kunna... Nu skulle vi faktiskt kunna köpa... oj, de har ingen mat här. Hallå? Fyll på mat. Jag kan inte. Du får prova. Hold E. Men far, vart är den? Där är den. Den ville inte. Hold E. Nej, den trasade den här lådan tror jag. Nej, vänta nu. Det var vattenlåda. Det här. Just det, var ju vatten. Det här var andra mat. Så, vi har ju inte kommit så långt än så den där används. Nej, den är precis. Jo, vi skulle kunna köpa lite metall nu och göra ett korvskåp. Eller två. Vi gör ett korvskåp. Jättebra idé. Ja, vi gör ett korvskåp. Vi skulle även kunna sätta upp några lampor här uppe. Aj då. Ja, det tycker jag. Jag hoppar ut igen. För det är metall till båda. Ja. Vi hoppar in i snurret. Så vi får lite lyse där i alla fall. Korvskåp och lampa. Det är ju perfekt köplista. Ja. Köplista. Vad är det? Det kostar... Fan, nu har jag glömt vad det kostar. Det är dyrt i alla fall. Ja, men vi har 1000 spänn. Nej, vi har 992 spänn. Det kostar 500 för 50 metall, tror jag. Ja, men då har vi ju tilladdat också. Ja, men av en sån hög tror jag vi kan göra två eller tre skåp. Ja, precis. Jag tänker mig att inte. Det är en sån där jävel. Vi har ju inte med oss något. Någon väska, men det... Är det två? Jag vet inte. Tyckte jag såg någon som... Oj, som rörde sig. Kanske jag inte gjorde det. Där! Så. Noise! Fan, tog vi med det andra hem ju. La vi av väskan alltså hemma eller vadå? Ja. Precis, ja. Vi borde ha en på bilen hela tiden till sånt här. Ja! Varför la vi av det hemma för? Jag vet faktiskt inte. Fick utav bara farten. Jo, men sånt här ger ju ändå liksom lite pengar lite då och då. Ja. Det här är ju nästan som att panta. Som att hitta burkar, eller vi hittar kött ute i världen bara. Ja, exakt. Hur står det till med bensin förresten? Det är en över halv tank i alla fall. Ja, men då så. Det var full tank när vi började. Så nu ska vi köpa metall? Ja. Köp Firi. Ja, metal plates. Firi, 500 spänn. Ja. Och kan man köpa lampa här eller vad sa du? Nej, det får man bygga. Det gör man här, okej. Det kostar 4 metall sen. Där du! Vi ser vad... 500 spänn. Vad skåpen kostar, jag kommer inte ihåg. Ska vi visa vart skåpet ska stå nu? Det ska vi göra! 18 metall kostar det. Ja. Så vi får... Så vi får två skåp för den där högen. Var du förvånad? Ja, det var jag varit väldigt förvånad där. Så två korvskåp och ett par lampor. Ja. Vilket fantastiskt spel det här är. Ja. Sen får vi vänta lite tills vi får lite mer pengar. Sen kan vi bygga ostskåp där uppe. Åh! Ja! Oj. Ostskåp med två våningar. Ja, man kan faktiskt sätta dem uppe på varan. Fan, då blir det ju... Och det blir mega... mega desk. Mega byrå.
mega ostskåp. Ja, för de tar ju ändå rätt mycket plats och det är bara 6 ostar i en sån där. Och en ost, det tar ju ganska lång tid när man kör blåmögel innan den blir färdig. Åh, nej! Jo! Tjo! Den lilla blåa bilen som kunde. Ja, nu sätter vi på en sån här jävel då. Vilken är det? Wild meat har vi där, ja. Ja. Men då tar jag den. Då sätter jag ut skåp. Då var ska vi sätta dem? Ska jag sätta dem på de här utbyggnaderna här? Ja, det blir bra. Vi in 2 stycken här, tror. Ska vi ha... Ja, det får vi. Behöver man metall till ostskåpet också, va? Ja, lika mycket där. Det är 18. Ja. Åh, titta! Perfekt det blev! Så där. Så all right, så 18 är jag tillbaka. Jag sätter metall i 2 här. Ja. Och så är det 14 kvar. Då kan vi sätta upp någon lampa här. Så vi får så lite... 16 plankor! Ja. De är, wow, okej. Okay, de är dyra. Då tar jag bort den här och så går jag ner och hugger träd då. Den vill inte... var ska vi sätta... sätta lampa här då. Jättesnyggt. Väggarna är liksom för korta för att sätta en lampa på. För de är bara... Lampan är högre än väggen. Så jag får bara plats på golvet i princip att sätta en lampa. Ja. Nu sätta här ute. Det hade varit konstigt. Awesome possum. Awesome possum. Jag får nästan sätta på golvet faktiskt. Ja, men det ser inte så dåligt ut, va? Alltså. Det är lite svårt det här, kan man säga. Man kan säga att det är lite svårt. Ja. Nu ställer sig träden upp på varandra. Alltså, gjorde de då? Jag huggde. Ja, det ser jättekonstigt ut. Här kan vi ha en lampa. Nej, för det här såg vi ju ved. Det blir inte bra. Det blir inte bra. Nej, inte bra blir det. Kan ha en lampa. Inte sågen. Där. Och en här. Oj. Och sen lampa där. Är de hyfsat i linje? Ja, hyfsat. Vi säger att det är bra. Så. Jättefint. Och så tänder vi här. Så. Ja. Vi har 13 vit färg. Ska vi måla golvet lite vitt här uppe? Det kan vi göra, för det är svart i follarna och vitt kan ju vara liksom neutralt. Så det blir lite ljust här, tänker jag. Ja, men absolut. Så det är betärt, vi kära Watson. Eller betärt. Vilken färg har vi kvar? En färg kvar, okej. Okay. Så det räckte inte alls. Men... och sen kan jag ha målat någon vägg här. Det är jag lite osäker på. Ja, det gjorde jag tydligen. Ja, precis. Det var inte meningen. Jaha, du... Okej. Okay. Kan man, nej, det kan man inte ta bort, va? Nej, men man kan måla en annan färg istället. Ja, det är det jag menar, men man kan inte göra den neutralt igen. Nej. Ska vi sova? Ja, det kan vi. Jag... Det ser jag dig. Jäklar vad du löste där borta. Jag kommer. Jag springer. Låter bilen stå kvar. Ja, du springer alltså. Jag kutar. Ska vi titta på när man ser lampan rör sig här. Ser du att jag springer barfota? Jättemanlig. Ja, det är skithäftigt där. Du springer, du försöker träffa alla vassa pinnar och så. Nu hoppar jag som i Minecraft. Och springer med kniv som i CS. Det lyser väldigt fint i träden. Ja. Gör det. Alltså, just nu tappar jag bort mig där. Belysningen är väldigt bra gjord. Det är bara lamporna som är... De här lamporna man placerar som är rätt unkna. Just för att de... Jävlar, vad teleporterar... Vart fan teleporterar jag bort? Jag teleporterar bort till skogen. Ja, vad skönt. Vart du åt rätt håll direkt då? Ja, det var det. Jag vill titta hur du har byggt här. Där ser jag att du har målat vitt, ja. Ja, man nådde en vägg härifrån, konstigt nog. Man ser en liten träbit här uppe man kunde trycka på. Okej. Okay. Då tänkte jag, då gör jag det. För jag trodde det skulle vara undersidan av golvet, men det var det inte. Vi ser. Oj! Här är väggen. Ja, exakt. Och den måste också målas vitt. Ja, det var den jag tryckte på. Då blev det så. Ja, men de här lamporna blir bra ju. Det blir som en landningsbana, säger jag. Ja, exakt. Men vart... Just det, du har bilen. Vi måste ju bort till affären och kolla hur det står till där. Ja, men jag springer och hämtar. Ifall det är ost. Den är fylld med trä just nu, men... Ja, men det gör inget. Nej, vi kör bort med den. Jag springer efter här. Ja.
Men vi kan lasta på stockarna innan. Ja, det går snabbt om det är två. Det är inte så jättemycket kvar. Nej. Där borta ser jag en liten ensam stock, va? Ja. Ser du? Ja, där borta låg en liten ensam stackare. Jaha. Ja, det har vi glömt sen tidigare. Ja, det är lätt hänt. Det försvinner i gräset. Men man ser det på lite längre håll när gräset inte syns. Ja, precis. Jättebra. Fan vad smutt det går. Det går jättesmutt det här. Kan jag hitta ett ställe och sätta den här på, tack? Där. Det var allt! Nu var det nog ingen kvar, nej. Nej. Let the go! Wee! Är det. Men ska vi dumpa av det hemma först? Ja, alltså ja. Det kan vi ju göra. Ja. Och så tar vi med köttet ifall att det... Eller vi har ost, kan vi ta med. Ja! Åh! Så jävla snyggt! Jävla bra bil där! Ja, svinbra. Jag tror inte det går att göra så här med någon annan bil faktiskt. Är det dåligt väder eller det är jättemörkt? Ja, det är dåligt väder. Ja. Kan man se om man tittar uppåt? Ja! Ja, det är molnigt. Ja, det är ju det. Har vi haft någon sån här jättestorm här än? Jag tror det. Det kanske vi har. Jag har en sån här riktig dunderbrakare. Ja, som på fredagkvällar. Ja, då är det dunderbrakare. Tar vi med Wild Meat här för att den är ju inte jättekul. Den andra är tom. Så då drar vi och hämtar osten där nere. Ja, det är minst en kvar. Eller en klar menar jag. Ja. Ja, två klar. Två klar. Wow. Nej, nu tog jag kött. Och! Och! Jag tog köttet! Och! Och! Jäklar, vilken sladd! Ja, sladda med ost. Helt otroligt. Tänk om det är ost som... Oh, jävlar, den där ska dö. Japp. Ska den faktiskt. Men... Gud vad jag är dålig! Springer efter med kylväskan innan den är död ens. Alltså, springer och jagar rådjur med kylväskan. Ja. Det finns ju en stunner heter det. En så här tryckluftsdriven eller gasdriven kolv. Okej. Okay. Sån där som du sätter emot pannan och smack. Just det. En sån. Ja. Det går att jaga med dem. Måste man vara nära ju. Ja, men ja, för den måste ju sitta i, du måste ju sätta den emot. Och då så du menar att det inte var särskilt snällt mot djur att vi sköt grisen med huvudet med en revolver. Nej, det är väl inte tänkt så egentligen. cheese white mold. Det har vi ju inte, nej. Och beef meatball. Och beef. Det var ju bara saker vi inte kan framställa här nu. Ja, det är bara det. Alltid. Eller ja. Den här köttet är ju fullt, så ska vi ha kvar den här då? Ja, det kan vi ha. När den ändå är helt full. Ja, då kan vi inte göra så mycket åt det. Så! Men då skulle vi egentligen behöva få bra pris på blåmögelost. För nu har vi ändå 6 stycken. Det är rätt mycket pengar när det är färdigt. Eller ja, när det är färdigt. När det är gånger 2 eller 1,8 eller någonting. Mm. För att då kan vi köpa lite mer metall och bygga fler skåp där uppe och utöka och kanske köpa en häst någon gång snart här. Mm. Nu när de faktiskt har kommit till spelet. Ja, visst är det. Men det var allt för idag. Tack för att ni har tittat. Ni får jättegärna lämna en liten tumme upp och ska ni få prenumerera också om ni inte redan gör det. Så kommer vi att höras imorgon. Hej då! Hej då!